usla spelmän och Per Gessle. Och vet ni vad, som vanligt så har vi vår orkester på plats under ledning av Stefan Bunse. Ja, men jag tycker att vi kastar loss direkt, hörni, med kvällens första allsång. Ni hittar den här på sidan 86. Och vem vill man sjunga den här låten tillsammans med, om inte med Per Gessle? I programmet. Men hörni, medan vi fortfarande... Vår nästa gäst här ikväll, alltså han har ju då skrivit hits, ja, fler än vad jag kan räkna, kan jag säga. Så jag tänkte att ni nu skulle få vara med mig
och presentera in honom. Så var med och sjung nu, kära publik. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. Lite till. It must have been och här är han, Per Gessle! Per. Hallå, hallå. Välkommen hit. Tack så hjärtligt. Du har ju verkligen turnerat jorden runt flertalet gånger skulle man ju kunna säga. Ja, det har hänt. Det har hänt, eller hur? Men du, då måste jag bara fråga, finns det något tillfälle eller något ögonblick i karriären som du tänker att det här kommer jag aldrig glömma? Ja, det finns ganska många. Men, svårt att välja kanske. Ja, lite svårt. Jag tänker på Mexico City. Ja, jag springer fram ganska långt fram på scenen och försöker köra något sexigt move, men snubblar över en lampa. Nej. Och spräcker byxorna. Nej. Och kommer inte upp för jag har fastnat i lampan. Succé. Ja. Det är ju underbart.
Marie tyckte det var väldigt skoj. Och de första raden tyckte det var väldigt skoj också. Tack och lov fanns det inga mobiltelefoner på den. Det finns inga bevis liksom. Men nu är du ju liksom, du är ju på väg ut på turné igen. Och då tänker jag så här, det har ju blivit en massa mil. Men vad, vem är du på turné? Vilken typ är du? Jag vet inte. Det är, alltså, turné handlar ju om en enda sak. Det är ju själva spelningen. Det är ju att spela inför en fantastisk publik som den här till exempel. Det är ju vad allting handlar om. Det är 22 timmars väntan på de där två timmarna på scenen. Det vet du ju själv. Ja, men exakt. Det är ju helt rätt. Men vet du vad, Per? Skulle du kunna tänka dig att sjunga en låt till för oss? Såklart. Ja! Haggisle! Kristensson och Arja Sayonma. Publiken, jag vill bara ställa en fråga. Stor applåd till alla våra fantastiska artister. Yes! Och sen tycker jag att ni fortsätter.